Som ni märker är vi sena. Det beror på att Rapport ikväll var lite för långt. Men vidare denna onsdag fortsätter vi nu vår serie om Sverige och flyktingarna. Vad händer i ett litet samhälle när man plötsligt får en flyktingförläggning mitt i byn? Och hur lever man inne i förläggningen? Anette Karlsson ska ta oss med till Dals-Ed i hjärtat av Dalsland. Jesus tycker om oss allihop. Jesus tycker om oss allihop. Jesus lever, han är vår vän. Jesus lever, han är vår vän. Jesus tycker om oss allihop. Jesus tycker om oss allihop. Jesus tycker om oss allihop. Jesus lever, han är vår vän. Jesus lever, han är vår vän. Varje kväll vi hade möte, familjemöte här, när vi började att bedja till Gud, barnen börjar att gråta och frågar mig alltid: pappa, vi är kristna och vi ber till Gud. Varför vi får inget uppehållstillstånd? Milisen fick tog mitt hem och de kastade min familj ute. De ockuperade mitt hem. Vi är inte rädda för att vi sitter i ett demokratiland, så det finns en regering, de kan rädda människor, de kan rädda oss, men de måste göra någonting. United Nations officials in southern Lebanon said a small Israeli tank force backed by bulldozers and members of the Israeli allied South Lebanese army had crossed out
of the area known as the security zone, which flanks Israel's northern frontier. Det är jobbigt. Det är jobbigt att vänta på något besked så länge. Och jag är orolig för mina föräldrar och alla som är där nere. Ten tanks are reported to have advanced on two Shiite villages, Yatta and Kafra. It comes after another night of Hezbollah rocket attacks into Israel and southern Lebanon. There are unconfirmed reports that UN jag kan inte sova på natten, för jag tänker kanske de ska visa mig eller göra något så till mitt land. De ska kanske visa mig till mitt land. Och jag är rädd för det, för som ni hörde på TV, de talar om fred i Libanon. Men vilken fred? Naturligt, nostalgia sitter prindrit ashtu ekziston edhe te fëmit, për shkak të shokëve, për shkak të vendit të tyre, duke dëgjuar ditë për ditë nga prindët, edhe njëkohësisht me njoftimin e tyre nga lënda e mësimeve që u shpjegoi unë këtu në shkollë, ato kishin pas dëshirë që të kthehen në Jugosllavi. Por natyrisht varet prej disa rrethanave të tjera. Pasi që gjenerata e tyre si fëmijë dhe gjenerata jonë si arsimtar në para shekullit 20, para sivit të shekullit 20, vritën në Kosovë dhe në Maqedoni, vetëm për shkak se nuk i lejon pushteti serb me u zhvillu mësimin e gjuhës shqipe. De berättar om krig och om dödande och om förföljelser som är nästan obegripliga för oss. Och de finns mitt ibland oss i små samhällen över hela Sverige. Familjen Gebrael flydde från Libanon hit för över 2 år sedan. Och nu bor de här i flyktingförläggningen i Dals-Ed. Dals-Ed mitt i Dalsland med 3000 invånare i själva samhället. Hit kom flyktingförläggningen i mitten på 80-talet. Det blev 300 nya tillfälliga Dals-Edsbor som började röra sig i samhället, i affärerna. Det blev en plötslig folkökning på nära 10% som retade en del, men sannoliken inte alla. Hur var det när förläggningen kom hit då och invandrarna, flyktingarna? Förändrade samhället mycket? Ja, det gjorde det ju. Jag såg ju att det blir mycket nytt folk. Reagerar du på det då när det hände? Ja, vi var ju kanske lite bekymrade det första när vi hade flickor då som var så där en 12-13 år, att så var en lite bekymrad, men det tänker jag aldrig på längre. Första året jag var lite glad, men inte nu. Jag trodde mer det fanns en chans, va? Och men inte nu, jag vet inte om jag ska få stanna eller inte. Jag måste vara på förläggningen hela tiden. Ibland jag tar ledighet. Jag tar lite semester till mina vänner. Bara en vecka eller 2 veckor maximum. Situationen förstör mig hela tiden. Jag vill att försöka att studera, men det går inte. Jag måste få stanna först. Vad ska jag göra? Jag kan inte göra något. Jag måste acceptera allt som de säger. Annars jag råkar illa ut, va? There are unconfirmed reports that UN forces try to prevent the tanks advance. Ali kommer också från Libanon och här bor han ihop med 2 andra killar. En irakisk pilot och en palestinier från Kuwait. De kommer ju från länder som har bekämpat varandra. Men här försöker pojkarna hjälpa varandra att komma över de svåra krigsminnena. Och hjälpa varandra över oron att kanske skickas tillbaka igen. På 44 kvadratmeters lägenhetsyta så ryms här mer tragik och mer sömnlöshet än vad den här byggherren av semesterbyn någonsin hade föreställt sig.
när jag flydde från Libanon. Jag ville bara att fly för livet. Kanske vi skulle till Tyskland eller ett annat land. Men jag ville bara att fly, förstår du? Och sen jag hamnade i Sverige. De som ger sig iväg så här ifrån sitt land vet många gånger inte var de ska hamna någonstans. Det finns så många penningsugna och så många villiga som vill hjälpa dem med resehandlingar och peka ut vägen de ska resa och vilket land de ska åka till. I år så kommer Sverige att ta emot den största flyktingströmmen sedan andra världskriget. Flyktingförläggningarna är redan överfyllda. Och allt vad som finns av nedlagda sjukhus och barnkolonier och tomma lägenheter hyrs in av Invandrarverket. Stora skaror av oroliga och rädda, sysslolösa människor väntar varje dag på ett besked om de ska få stanna eller inte. Luften är tät av frågor och irritationen växer för varje ny månad i ovisshet. Jo, det är en av de kampen på sig av problemet. Kërë konë problemi me përzonë me polici, për shumë. I kam përzonë kënëra, si kam përzonë drejt piktuit në Beograd, i kanë që për shumë. Këtu për shumë dhe qëllimi, për në cilën vend ke orë. Më kom orë për shumë për Kosovë, për Mitrovice, në atë vend më në këthyje për shumë. Jo për shumë, si këna pos rast, piktuit drejt në Beograd, i kanë këthyje. Edhe kena frikë për shumë, si më spovinja për policia, për Për në këtina për në drejtim ku i kanë këtë parë. Së këmë beshu se... Unë i falenderej, adin se kriqet një në kanë bërë këtë, në kanë... Për ata përshonë se në shqiptarë, përse kjerën së në Gustavijin, në një situatë shumë të rezikshme. Är det lätt att det blir konflikter och irritation mellan olika grupper från Jugoslavien när ni går och väntar så här länge? E mën shmasht. E mën shmasht që mën të lindin konflikte. Me qenë së është bani në umër shumë i manë nga ishë Jugoslavia, e Suedia, si Suedisë shtetë humanitarë, i ka pranuat gjitha kombet e ishë Jugoslavisë, e mund shumë është që më bomen i numër shumë atë madhë, për shambull, saj përket drejt për zrejti, sërbë dhe shqiptarë në një vend, sërbë të jenë provokuës, kombi ty në është provokuës, mund vjenë dirit e konflikti me ta. Men hittills så har personalen här på förläggningen lyckats hålla nere konflikterna som lurar under ytan. Och då gör de på ett alldeles eget och avväpnande sätt. Vad gör Elsa klockan 7:15 på morgonen, Ellis? Hon dricker kaffe i köket. Ja. Här delar en serb och en kroat skolbänk till exempel. Och här ordnar man mysträffar varje vecka där svenskar och invandrarkvinnor lagar mat tillsammans. För man kan inte riktigt slappna av ändå och tro att faran är över, för aggressiviteten lurar under ytan både här inne på förläggningen och ute på gatorna. Och det kan vara så här. En röd bil kommer, men hon märkade att den här bilen kör precis genom henne, eller mot henne. Så hon var lite rädd. Så hon tänkte att parkera. Men det var så fort. Det var så några sekunder. Så hon kunde inte tänka så mycket. Så hon fick ramla precis just den här platsen. Här. Och fick brutit hennes knä. Hon fick en ny knäskål. Man kan inte säga att det var en olycka, en vanlig olycka. Han ville att köra på. För att nästan det finns här i Dalsed en mycket liten grupp som tycker inte om flyktingarna. Jo, jag tänkte säga, jag undrar om vi tänkt att få ett nytt Rinkeby här i Ed. För jag tycker att nu har vi ju tagit in tillräckligt och mer än väl. Jag förstår inte det här att det ska ösas in nu helt plötsligt så otroliga mängder av människor. Jag tror att det kommer att bli bråk och kravaller till slut. Och att vi förmodligen får anställa lite fler poliser här. Det här var Sverigedemokraternas röst i Dals Ed, i kommunfullmäktige. Dals Ed är den ena av två
kommuner i landet som har fått in Sverigedemokrater i sina fullmäktigeförsamlingar efter valet förra hösten. Och den mest inspirerade valargumentationen här, den riktade sig mot flyktingförläggningen. Ordet fritt. De samlade 100 röster i Dals-Ed och det räckte till en plats i fullmäktige och en suppleant. Och nu använder de den här plattformen till att försöka få en folkomröstning om flyktingarna i Dals-Ed. Ja, jag skulle tro att det skulle bli ungefär som i Sjöbo. Cirka 70% skulle säga att vi tar in för många, att vi inte ska ta in så många i alla fall som vi gör. Tror du att 70% inte skulle vilja ta in några alls här? Ja, det tror jag nog. Största delen vill nog bara inte ha dem. Varför? Det beror nog från människa till människa, från fall till fall. Alltså. Men vad tror du är den främsta orsaken? Att man inte vill ha flyktingar här i Ed? Ja, det vet jag faktiskt inte. Varför vill du inte ha flyktingar här i Ed? Jag tycker inte att de anpassar sig riktigt till det svenska samhället. Så de beter sig inte som vanliga svenskar. Det verkar inte som de vill, tycker jag, komma in i vårt samhälle. Och de känner sig nog väldigt främmande och utanför, jag tror det. Har du varit i förläggningen någon gång? Nej, jag har inte haft möjlighet ännu, men jag ska göra det. Jag tror att de allra flesta kommer utav ekonomiska skäl för det första. Det tror jag. För att de vill komma till Sverige och få det bra? Ja, det är klart. Albanien är ett mycket fattigt land. Jag förstår om de flyr hit för att de har ju knappt mat för dagen. Men då tycker jag alltså istället att vi ska hjälpa dem på plats. Hjälpa dem bygga upp landet, hjälpa dem med livsmedel. Det finns inga från Albanien på förläggningen? Kosovo-Albanien tänkte jag. Ja, det är Jugoslavien. Förlåt, det är Jugoslavien. Där är det krig? Ja, just nu. De får ju bara tillfälligt också. Till vårt fria land och vara tacksam till alla länder som har hjälpt albanerna att leva fria i sitt land. Där borta väntar på oss familjen, släktingar, jobb, folken som pratar samma språk som är lika som min mammas språk. Tack Sverige, inte därför är du rikt land. Tack Sverige, därför du har ädelmöjligt med gott hjärta tagit emot oss och försökt förstå oss. Trots kallt väder bor här ett varmt folk av kärlek. Jag ska inte förneka utan det har en väldigt stor betydelse för våran del att vi har en flyktingförläggning här rent ekonomiskt för vår kommun. Det är en arbetsplats framförallt. Det är ett 30-tal anställda. Även om de inte bor här i kommun så har vi skatteintäkter på cirka 500 000 därifrån. Vi har hyrt ut 20 lägenheter som annars hade stått tomma. Och det är också intäkter på en 800 000 i runda tal per år. Och det hade ju varit negativt om de hade stått tomma. Då hade vi alltid förlustra istället. Vi hyr ut lokaler, administrationslokaler till Invandrarverket och skollokaler med hyresintäkter för cirka 1 000 000 kronor per år.
Sammantaget gör detta här en skattekrona för våra kommuninvånare. Det är inte oväsentligt. Vi tror väl ungefär mellan 800 000 och 1 miljon ungefär vi har fått i omsättningsökning. Jag tror du är ganska nöjd då över att ha förläggningen här? Ja, det är en bra tillskott till den övriga handeln. Det är det. Det talas om snatterier. Har du känt av sånt också? Går perioder, ja. Beroende på varifrån de kommer, vill jag säga. Och man kan väl säga som så att utav den bevakning, vi har ett bevakningsföretag som sköter detta. Och 80% ungefär är invandrare för dem vi tar. De snattar och själv cyklar en del av flyktingarna på förläggningen. Det gör förstås folk rasande. Och fientligheten mot flyktingarna blossar upp med jämna mellanrum. Då kallar man in Ingrid Segerstedt Wiberg, känd skribent och debattör för flyktingarnas sak. Och hon har varit med länge. Och hon kan berätta att Dals Ed har haft flyktingar förr. Att samhället och järnvägen här spelade en viktig roll under andra världskriget. Permittenttrafik och kurirtrafik till Norge. Ja, krigshistoria kan man hitta ända tillbaka till Karl den 12:s dagar, om det nu är något att skryta om. Men det präglar i alla fall samhället än idag. Jo, jag tycker det, man känner just detta. Och det här staben låg på hotellet här och man hade andra förläggningar. Töftedal var en förläggning och överallt här fanns ju det. Och sen smugglade man ju in flyktingar. April 40 kom ju norrmän. Och de kom, motståndsmän kom sen hela tiden. 1942, när nazisterna började jaga judar i Norge, då smugglade man ju hit judar. Och judiska flyktingbarn, alltså barn som hade kommit från Tyskland till Norge, de räddades vidare till Sverige. Det var ju befolkningen här som hjälpte till. Så jag har svårt att tänka mig att ha dött ut allt det. Man kan ju inte förneka sina förnämligaste insatser. Ja, det var ju det här lite främmande, men det glömde in ju när en liksom fick se vilka fina människor det var. Det är så lätt att umgås med dem. Det gör så mycket. Har det blivit mer debatt och mer motsättningar i Ed sedan de kom hit? Eller? Jo, det har de nog gjort. Har jag ju hört. Från början så var ju det här en tidning som skulle vara bara för invandrarna och så för folk som arbetar här på Invandrarverket. Men tidningen det är lite svår svenska, så det visar sig att det är inte så många invandrare som läser tidningen. Däremot så har Edsborna blivit väldigt populära. Ja, det har blivit väldigt populärt hos Edsborna. Att läsa den, ja. Aha. Och kommunen, de ber alltid att få ett antal exemplar varje gång den kommer ut. Och så har upplagan ökat då? Alltså, ni gör fler tidningar nu än i början? Ja, vi började att trycka den ungefär 50 exemplar. Och nu trycker vi den alltid i 200 ex. Vildmarksporten. Semesterbyn som skulle bli kommunens stolthet, andelslägenheterna på den vackra sluttningen ner mot sjön. De gick vid mitten av 80-talet mot ett dundrande fiasko. Det var bara ett fåtal av lägenheterna som var uthyrda. Men då kom Invandrarverket med räddningen och hyrde alla lägenheter alla årets veckor. Ägaren här kunde andas ut och kvittera ut 10 miljoner kronor i hyra varje år för förläggningen. Och hans övriga verksamhet växte. Förutom Hotell Karl den 12:e mitt i samhället så äger han nu flera hotell i Sverige och utomlands. Och han driver en uthyrning av lyxbilar i Göteborg. Men årets avtal blev sämre för honom. Han tvingades sänka hyran med hälften och nu stänger han simbassängen och den lilla lokalen där man säljer begagnade kläder. Och det är väl inte så lätt för en hotelldirektör att anpassa sin affärsidé till det här. Att krigströtta, tilltuffsade, oroliga utlänningar från världens alla hörn skulle bo här inne.
Folk som mår så dåligt så att de aldrig går ut, inte orkar gå på svenskundervisning och inte träffar någon utanför familjen. Och att barnen som bor här skulle ha det allra värst. Ja, jag tycker det är fruktansvärt eftersom jag själv också är mamma. Så jag vet ju hur barnen känner sig och jag vet också hur föräldrarna känner sig som inte orkar. Och det är nog det som jag tror i alla fall för min del tar mig hårdast. Det man ligger och tänker på nätterna och har svårt att sova ibland. Det är just när jag tänker på barnen. Och ett litet barn också. Mår ni allihopa dåligt idag? عندك مرتك وولد صغير كلكم يعني تعبانين. تعبان اكثر شيء اللي تعبان هو مرتي. سامسون ار فروت سين فري خاص فري. وانا تعبان بس بتحمل. وهاني انا كان وفرشته. Hon är liten och tunn och hon har åkt ut och in på sjukhusen hon kom hit till Sverige. Hon har opererats och inte blivit bra och det går inte riktigt få reda på vad det är hon lider av. Det sjukvården kan hjälpa henne med nu är sömntabletter och hon orkar ingenting. Vad gör du på dagarna då? Vem är det du vet? Hon sitter hemma. Inget annat. Har du inga vänner här? Mandikas hab. كان عندي جارتي هون يصفروها هون هذه ان جرانا ما انضمت فيزا ديانا تيل بوكس هو går det med lilla Mohammed då? كيف محمد؟ منيح fint. Men han har inga andra barn han kan vara med och leka. ما في ولاد من عمره حتى يلعب معهم. Nej. Nej. Han är med dig hela dagen här inne. Det är med Dallo Mike, hon. Ja. Det är med Dallo Berber. Han sitter egentligen hemma med henne. Har ni någon kontakt med Invandrarverkets personal här? Kommer de att prata med dig ibland eller? Man kan se alla är med masulin med Invandrarverket. Där till Hesjero. Nej, de har ingen kontakt med dem. Nej, det är ju inte meningen att de ska... Då är vi inne på det här med att man ska jobba professionellt. Man får ju se till så man inte råkar ut för att bli misstrodd för att ta emot mutor eller någon form. Men visst är vi, går vi ner när vi blir inbjudna och tittar till dem och så vidare. För det, de, många vill ju visa upp hur de bor och hur de har det och det gör vi. Men man får inte umgås privat med de som bor på förläggningen om man jobbar här på? Det bör man undvika. Och det finns förstås regler för de som bor här också. Ali, som har svårt att klara av sin sysslolöshet, sökte till en skola i Göteborg och han kom in där också. Det är 2 timmars bilresa härifrån. Han ville veckopendla men det tillät inte reglerna här. Och efter det här försöket så krävde hans handläggare att han hämtade sina pengar varje dag istället för som tidigare var 14:e dag. Det där är ju ett problem som är svårt att lösa. Det är ju ortsbegreppet som gäller. De ska ju vistas på den förläggning där de är placerade. Men han hade tydligen löfte att bo hos vänner i Göteborg. Är det möjligt att göra det men ändå vara skriven på förläggningen idag sed? Ja, då får man ju lov att ändra på systemet och då det blir ju...
Jag har tillstånd. Jag har tillstånd. Marok. Jag hoppas att du har också tillstånd på mamma. Okej. Okay. Tack så mycket. Tack, tack. Oj, gratulerar. Wow, wow. Ja, gratulerar. Ja. Tack, tack. Åh, oh, det är fint. Det gör inget till mig. Vad gör du nu? Ingenting. Jag vet inte vad ska jag göra. Ingenting. Springa ut och ropa till alla. Jag har fått uppehållstillstånd. Inte nu. Därför jag är trött nu. Ja. Jag har väntat 10 månader. Ja. Men också jag har kompis här, Ali. Han väntar nästa 2 år. Jag kan inte skratta. Eller jag vill säga bara, jag hoppas att honom också har tillstånd samma med mig. Tack. Bara den, tack. Du får skratta och gör allt. Tack så mycket. Ingen. Ja. Jaha. Ja. Men om jag får stanna, det finns en rest som ska leva kanske med mig hela tiden. För att de har behandlat mig så här. Situationen förstör mig. Jag glömmer språket, till exempel studerade i franska i Libanon. Och glömmer allt. Det är ju väldigt dålig stämning just nu då på grund av en som fått utvisning. Idag? Ja. Och det var ju speciellt tragiskt nu när man varit här så länge, va? Man har varit här över 2 år. Så att det är ju inte roligt. Det är väldigt, hon säger det gärna, var begravningsstämning just nu. Ja, jag vet att det händer med många. Men det vi vill säga att de är mycket snälla människor. De är mycket bra människor. Det vi vill bara att Sverige vet om de behöver bra människor. De behöver inte de som skäl, de som är kriminal, de är inte bra. De behöver bara bra människor. George och hans bror Roger från Libanon, de rymde från militärtjänsten. De anser att Libanon är ockuperat av Syrien och de vill inte tjäna i den armén. De var nästan säkra på att få stanna i Sverige för alla som har väntat 18 månader den 1 januari 1992 får stanna, om inte särskilda skäl talar emot det. Men George och Roger hade varit här 9 dagar för kort tid och nu ska de avvisas. George söker stöd och hjälp hos familjen Gabriel och Jakob som är kristen präst. Lillebror Roger har blivit sjuk, djupt deprimerad av beskedet. Nu är advokaten det sista halmstrået för dem. Ja, ni är välkomna hit och tyvärr är vi ju måste meddela er att ni har fått ett avslagsbeslut hos utlänningsnämnden, vilket innebär att ni kommer att avvisas. Och jag ska nu informera om vilka möjligheter som finns till att ge in en ny ansökan till Statens invandrarverk. Vad hoppas ni att advokaten kan göra nu för er? Du har mått väldigt dåligt de här dagarna, Roger. Vad händer nu med de här killarna då? Sen de har pratat med dig. Den nya ansökan besvaras innan de åker ut. Det gör den? Ja. Det brukar ta en dag ungefär. Eller möjligen 2 dagar innan man har det beskedet. Hinner Invandrarverket beakta de här nya skälen då under så kort tid? De bedömer det förmodligen så, ja. Ja, de bedömer det. Vad tror du om deras möjligheter att göra en riktig bedömning där? Ja, jag vågar inte uttala mig om det. Om det har tagit 2 år att bedöma de här första skälen och nu kan du gå på ett par dagar och bedöma de nya skälen? Ja, det Invandrarverket bedömer väl att de kan göra en så snabb utredning.
vi lever egentligen, vi lever utan hopp. Vi lever som en fågel med de klippade vingarna. Jag bara sitter och jag är nervös. Mm. Jag tänker mycket, vad ska vi göra? Det är lång tid. Det är allvarligt. Det är så farligt att man skickar tillbaka till ett land som ockuperade ifrån en annan land. Finns ingen bra framtid till de som åker tillbaka. Det är Roger som körs till psykakuten i Trollhättan. Han är medvetslös. Han har tagit en överdos sömnmedel. Efter ett par dagar orkar han tala med Jakob på telefon och vill att han ska komma och besöka honom på sjukhuset. Han mår mycket dåligt. Och han har inte ätit mat från 2 dagar nu. Och han vill inte äta allt. Han är djupt deprimerad nu alltså? Ja, man kan säga så. Vad är det han är rädd för framför allt nu? Jo, han är rädd för att han vill inte åka tillbaka till sitt land. För att det låter hemskt. Och han kommer sig att ihåg att de skulle gripa honom igen. Eller de skulle döda honom. Det var som händer med några vänner till honom som berättat till. Som var i samma situation som han är? Ja, stämmer det. Rogers avvisning blev uppskjuten tills vidare och han skrevs ut från sjukhuset. Efter några dagar togs han in igen efter ett nytt självmordsförsök. Men den här gången var Invandrarverket, läkarna och polisen snabbare. Han friskskrevs och hämtades direkt från sjukhuset och sattes på ett plan till Beirut. På flygplatsen där greps han omedelbart av milisian och fängslades. Idag vet ingen var han finns. Som är det. Ja. Ja. Jag blir med något dömet. Men allmänheten tror inte emot dem. Nej. Det är en liten grupp tror du, ja. Ja, tror jag. Som jag verkar på tvn och så. Ja. Men om det är krig i ditt eget många, land. Och många är väl sådana som deras föräldrar har köpt biljetter ut för dem för att de inte vill skicka ut dem i krig. Det tycker jag är fel. Du tycker de ska åka ut i krig då, eller? Ja, de får väl kämpa för sitt land. Jag tycker att liksom 10% är lite för mycket. Varför är det för mycket? Vad är det som gör att du tycker det? Du kan inte öka. Ja. Det är precis som svenskar och 10% skulle komma in i typ ett annat land då. Men vad blir det för problem menar du? Det är för mycket kulturella problem, så här, olika kulturer som möts, tror jag i alla fall. Hur visar det sig här då i Ed? Ny fråga. Det är folk från förläggningen här allihopa. De har varit på förläggningen. De bodde i Floda. Det är en familj då som vi har kontakt med. Vad kommer det så att du fortsätter att hålla kontakt med dem? Ja, det är så fantastiskt roligt. Så. Det ger väldigt mycket. Tycker du att det verkar som om de har svårt att anpassa sig i Sverige? Nej, det tycker jag inte. De har allt. Det har gått bra. Men du tycker det verkar som att vi ändå har råd att ta emot flyktingar på det här sättet? Ja, det hade ju råd för under andra världskriget eller efter det då. Hade det ju råd.
Har du inte hört någonting om vad som hände med ditt fall? Jag har inte hört något, tyvärr. Har du pratat med advokaten? Ja, det har jag gjort. Men jag har inte fått något besked än. Han vet ingenting? Han vet ingenting. Börjar du bli rädd nu när det är många libaneser som blir avvisade? Som har varit här länge? Ja, det kan jag bli rädd för det. För i Libanon är det dålig situation precis denna tiden. Ja. Jag vet inte faktiskt vad ska jag göra. Men det är livet. Livet är sånt. Och nu ska du hjälpa Mosa att flytta? Ja, det ska jag göra. Mosa som fick uppehållstillstånd, han ska flytta till Lilla Edet, inte så långt härifrån. Och nu får Ali en ny rumskamrat. Jakob är i Göteborg för att odla sina kontakter med kyrkan där. Han har redan hållit en gudstjänst på arabiska för flyktingar och han hoppas få jobb här om han skulle få stanna i Sverige. Det är torsdag, den dag i veckan då han brukar ringa till utlänningsnämnden och fråga efter sitt ärende. Och så gör han också den här torsdagen. Och får beskedet efter 2 år och 4 månader att familjen fått uppehållstillstånd. Och den första han meddelar den här nyheten är förstås frun Annie. Uppehållstillstånd har ringt. Nej. Ajo. Nej. Ajo. Nej. Ajo. Emil. Bere. Nej. Ajo. Nej, kom. Nej, inte. Hej.